skälige till. Vi har kommit fram till att ett, du är en fitta. Men jag är inte en fitta. Två, du är olojal. Okej, vi har kommit överens till att du ska göra 12 tester. Om du klarar de 12 testerna, då är du välkommen till oss igen. Nästa bragd. Krascha fucking festen. Fuck! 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 Fan, är det här eller? Det liknar din morsa. Kolla på den, kan jag säga att den liknar Mustafa, fan. Vilken Mustafa? Han är kiosken då. Han är så liknar hans morsa. Can you get pushed into a corner when you don't know where you're gonna? Cause they're coming after you, you better get out.